Sæt forsigtigt lidt creme forskellige steder i ansigtet og gnid det ind med bløde bevægelser. Og glem endelig ikke huden under hagen, ned mod halsen. Antætte lægger du en dråbe på fingerspidsen og dup derefter forsigtigt gen på, som Barbro viser her. Det här är första gången som jag provar en hudvårdsserie. Vad tycker du nu då? Snygga. Ja, snygga. Så är det plast, alltså det är så bra att ta med sig på resor. Man har inga trasiga flaskor, nej, lätt att packa. Oftast blir man så kladdig när man använder en ansiktskräm. Det tar sån tid innan den går in i huden, tycker jag. Mm. Men den där blir man inte kladdig och smetig av. Den, huden tar upp den väldigt fint, va? Och dessutom så ger det alltså en skön och fräsch känsla. Och en fantastisk lyster. Mm, alltså. Det här med fruktsyror, är det effektivt eller är det någonting som det bara har gått mode i? Nej, för att det är nämligen vetenskapligt bevisat, förstår du. Att fruktsyrorna gör huden klarare, den gör den mycket glansigare och dessutom så försvinner såna här små missfärgningar som man kan ha i ansiktet. Och sen, eftersom fuktigheten då bevaras, så blir huden glattare och smidigare och så blir den mer elastisk. Och fruktsyrorna, de överträffar alltså allt som man hittills känner till. Just för att behålla hyn ung och för att motverka den här uppkomsten av små rynkor, uttryckslinjer. Men Barbro, de ögonkrämer som jag har provat, de känns ofta irriterande. Hur är det med den här? Det blir ofta så här svullen i ögonen när man vaknar på morgonen. Och så. Men det blir inte av den här. Den här är väldigt skön och sval att ta på sig. Och dessutom så blir slutresultatet, alltså det är fantastiskt. Droppa en droppe så här, så bara lägger man det på. Men du Barbro, det här med algkoncentratet, vad är nu det bra för då? Jo, algkoncentratet, det är det som påverkar hudens översta lager. Och det skyddar alltså hudcellerna. Och algkoncentratet i linje naturell, som heter cytoplankton, det motverkar dessutom uppkomsten av så kallade fria radikaler. Fria radikaler, vad är det för någonting då? Fria radikaler, det bildas på huden. Det är en sorts föroreningar som lägger sig på huden. Och tar man inte bort dem, då åldras ju huden i förtid. Så passa här. Du Barbro, jag vistas väldigt mycket i torr luft. Mm. Alltså verkligen extremt torr luft. Och då undrar jag, tror du att den här skulle passa mig? Är den bra? Alltså, ja, men tillför det mycket fuktighet? Ja. Eller? Jag lovar att han gör det. För att med enbart vatten så kan du inte reglera då hudens fuktighet. Va? Utan i huden finns naturligt någonting som heter sodium PCA. Och i våran moisturizer så finns också ett sodium PCA. Och det hjälper alltså till då att reglera hudens fuktighet. Så man kan ju säga att det hjälper huden på hudens eget sätt. Det låter jättebra. Mm. Då måste jag fråga, måste man använda alla produkterna i serien? Det tar en himla tid varje dag. Nej, Nitan. Alla de här produkterna, de är ju anpassade till varann. Och varje produkt bidrar då med sitt för att ge ett bra slutresultat. Och därför ska man ju använda alla, för hoppar du över något så missar du ju någonting i behandlingen. Och jag menar, 3 små minuter om dagen för att få en vacker hy. Det är väl investerade 3 minuter. Stå för. Jag är där idag. Idag så har jag en dag- och nattkräm som är kombinerad. En moisturizer. Och så ett milt och djuprengörande ansiktsvatten. Astringent tonic. En flytande rengöringsmjölk. Milky facial soap. Och så en rengöringskräm. Cleansing oil. Och dessutom, för alla de här små rynkorna, en anti-aging eye gel. Den är fantastisk. Och sen är det så att alla de här produkterna, de är gjorda av naturliga råvaror. Enligt de absolut senaste vetenskapliga rönen. Och de ligger i klass med alla de andra stora märkena, om inte bättre, det kan jag lova. Och dessutom, naturligtvis, de är inte testade på djur. Och sen är det en sak som är så skön. De har en sån fräsch och en sån ren doft. Så det kommer absolut inte att störa din älsklingsdoft. Prova nu det här. Jag lovar du kommer bli lika nöjd som vad jag är.
Tid i morgen til sen aften. Der gælder det om ikke at glemme sig selv. Og det gør man ikke, hvis man sørger for at skabe sig rutiner. Rutiner, der gør, at man befinder sig godt, overkommer mere og tænker på sig selv. Det betyder, at Barbro hver dag afsætter lidt tid til sig selv. En lille stund om morgenen og om aftenen. Kun hende og hendes ansigt. Få dig nogle rutiner, hvis du ikke allerede har det, og plej dit ansigt og dig selv. Alt makeup. Lad den bare virke et øjeblik, så huden får lov til at absorbere de blødgørende olier. Fordel skummet i ansigtet. Lad det virke et lille øjeblik. Skyl det af med lunken vand og tør ansigtet med et håndklæde eller en papirserviet.